snövädret. Nästa dit vart. Vi vill på ytterligare stav. Alltså. Det var en liten aning med tryck där också. Det är inte bara om det är rätt upp och ner. Så utan en aning. Men bra. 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 9.38 här. Uff. Heja på nu! Ja då! Nej, så är det över här nu, ja. 6,5! Oj, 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 Olle. Bra, Olle! Bra, Olle! Jättebra! Härligt!
Ni går hem, de som vill här nu. Han hittar ni igen. Han har fått något i ansiktet. Kom igen nu, Sonny, du är tre. Akta, Lovisa, kom i ryggen. Hej, hej, hej. Akta,